En helt vanlig torsdag. Veckaklockan ringer. Och jag tog upp mobilen och satte igång lite musik medan jag öppnade upp Instagram. Jag scrollade igenom några bilder, läste lite och gick sedan över till Facebook. Jag läste ett inlägg om hur en kvinna blivit utsatt för sexuellt ofredande när hon varit på en nattklubb och vill nu identifiera mannen och hitta honom. Jag scrollar igenom fler inlägg och bilder och hoppar sedan över till Aftonbladet. Jag läser något om Zlatan, Stefan Löfven och Isis. Sedan öppnar jag upp Sydsvenskan, läser lite om Malmö och Lund och vad som hänt. Sedan öppnar jag Snapchat-appen och skickar någon snabb. Hela denna processen tar cirka 10 till 15 minuter. Sedan reser jag mig upp och gör mig i ordning. Bör dagen med att jag kollade mobilen, Snapchat, Sms, Kik, FB, Instagram, svarade på mail, kalender, nyheter, Youtube, videofilmer och svarade kommentarer, anteckningar och planering av dagen. Sms, Instagram, Facebook, Snapchat, Twitter. Jag kollar alla saker ovan direkt när jag vaknar. Sedan kollar jag på raster eller när jag får notiser. Hemma kollar jag ungefär hela tiden. Vaknade, Instagram, FB, Snapchat, Skånetrafiken, steg på tåget, Instagram, Snapchat, Aftonbladet, Spotify, steg av tåget, Skånetrafiken, SMS, steg på buss, Spotify, steg av buss, idrott. På bussen skrev jag på Kik och Snapchat, kollade också Instagram och Facebook. På bussen läste jag Metro och sökte även upp ett ord jag inte förstod på mobilen. Nästa gång jag läste något var på bussen där jag tog upp min mobil och kollade och läste på FB och Instagram, även skrev i en SMS-grupp. Efter första lektionen i skolan öppnade jag Snapchat och sedan Whatsapp igen. Under hela dagen hade jag lite kontakt med folk från andra skolor på SMS, Kik och Snapchat. Kollar samma saker som innan i snitt kanske var femtonde minut och att jag läser bloggar och kollar på kläder. På bussen smsar jag med två kompisar och lyssnar på musik och öppnar twitter. När jag åkte hem smsade jag och lyssnade på Spotify. Men plötsligt händer det. Skypar med min turkiska kompis. När jag kommer hem spelar jag ofta med en kompis eller fler och skypar med dem. Jag letar upp och läser låttexter. Jag tittade på film när jag kom hem. När jag kom hem spelade jag Fifa. Ibland läser jag vissa internetforum på Reddit och deltar i diskussioner. Skriver för att kommunicera med andra på League of Legends. Läser, skriver och tittar på Reddit. Händer ibland att jag läser noveller om min idol. Bloggar, läser bloggar, skriver bloggar. Senare snappar jag en konversation med en god vän.